Hej hej och välkomna till Who's Your Daddy? Hallå! Hej, vi kör point party här. Jajamän, för ska det var upp allt. Det var typ coolast, det här fick man inga poäng för. Kan jag äta upp toasten? Nej, det kan jag inte göra. Men jag kanske kan koppla in den någonstans. Det kan man göra däremot. Kan jag göra det? Insert toaster. Nähä, det fick jag inte göra. Han säger, Nähä! Men fan, man kan ju... Eller ska man kasta den i badkaret eller så då? Man måste då vara bebis för att kunna slänga den där, tror jag. Ah. Åh, jävlar. Man kan sutta den i badkaret och sen fylla på vatten där, ja. Gud, vad jag skiter. Måste jag... Där, plagg, ja. Så, one turned on. Sen kan jag äta grejer, det. Men här kan jag inte sätta på den... Är du skiter, vad säger du? Ja, och jävlar! Du kommer att tänka på vad du sa, vad gör? Spränger du saker? Något sprängdes! Men här, åh, här är min döda kropp! Mm. Åh, ät upp den! Nam! 100 spänn! Ja, jag dricker blekmedel här under vattnet. Ska jag drunkna här nu, tro? Tänk om jag gör det, vad fränt det har varit. Det är så jävla gött med blekmedel. Nu dog nej, jag nu igen. Nej, för jag är inne i den där jävla fan igen. Vadå? Jag är inne i väggen, på grund av vattnet. Ah! Ska jag lossa stoppet här kanske? Ja, jag vet inte om det funkar. Jag vill ju komma ut ur väggen liksom. Ja, ah, fan jag dog. Jag har dött tre gånger här nu. Jag har hjärtstopp men jag kan liksom inte göra någonting. Kan man... nu är jag på taket, bra! Nu är jag levande igen. Klarar du dig? Nu är jag utanför, bra. Åh, så! Jag försöker att... Nej, jag drunknar här. Löste jag det? Ja, jag löste det! Det var jag som löste det. Var det? Men jag är ju också här. Ja, fast jag är inte ens där. Jag öppnade dörren. Jaha! Jag drog ju ploppen i badkaret. Okej. Okay. You're the same tide it. Ja. Åh! Olja! Fy fan gott! Det är jättegott. Jag drack lite förut faktiskt. Fan, nu dog jag igen. Pappa dricker sprit, cooking oil. Får man extra poäng när man dör? Ja, säkert. Ketchup. Oj, jag kan spruta sen. Jävla bebis där inne! Ta det här, jävla bebisjävel. Ta det här! Fan, vad grön du är. Ja. Jättegrön. Wee! Oh, detergent pod. Ja, det är maskindiskmedel. Ja, det är så jävla gött. Vad är för nice här då? Och upp din napp där, åt du min napp? Ja. Såpan och grejer. Vad kan jag tvätta? Vad dör hela tiden? Clean. Jag kan klina. Åh, jävlar vad jag tvättar! Men får du poäng för det? Jag vet inte. Jag vet inte vad jag tvättar. Är du här inne? Där är du, ja. Kolla, jag tvättar. Ser du? Lagans långa arm. Det här var ditt lik här. Ja, jag drunknade där förut. För jag kan inte plocka... Då kan du plocka upp ditt eget lik och äta, eller? Japp. Här, kolla, tvättar, städar. Ser du? Världens längsta arm har du. Ja, det är lagens långa arm. Men får du något för det där? Nej. Taskigt. Ja, du bränt sönder dig själv, ja. Det är mycket lättare att vinna som Bebbe. Kommer jag? Jag drar. Bajsar. Ja, tvål. Mm, gott. Åh, jävlar, nu broke jag outlet här. För du får ju jättemycket poäng när du äter ditt lik. Ja, 100 spänn. Ja, och jag kan ju inte äta ditt lik. Jag sa att du skulle mejsla i väggen. Där, nu äter jag ditt lik. Ja, ja, jag tänkte att det skulle gå. Kan jag gå in här? Oj, nu kör jag parkour. 10 poäng för att äta detergent på. Det var jättelite. Oj, nu suger du här. Ja. Suger! Banan. Fruktskål. Vet inte vad jag tjänar på det där, men... Här ligger det batterier. Där känner man ju asmycket på. Ja, batterier är bra. Och... Ha! Ah, hej. Bränna upp lite.
Jag ska bränna min kropp. Jag ska... Hela fan! Så, nu är jag satt fast i bilen. Jag får ingen poäng för att jag dör. Nej, pappan får nog inte det, nej. Nej. Jag dricker upp allt vatten här. Ja, jag vet inte, man får någon, det blir en flaska där uppe. Som ikon. Ja, det blev det, ja. Jag vet inte vad den gör. Nej, den kan fortfarande brinna. Ja, för fan. Har vi något kul här? Finns det något att äta? Jag vill äta allt gott. Diskmedel, blekmedel. Det är gott. Ska äta allt på bordet här. Ja, allt man kan äta är bra shit. Ja. Ta, sutta alla tallrikar, käka upp dem. Har vi något mer gott här? Har vi? Har vi? Nej, den där vill jag inte ha. Nappflaskan vill jag inte ha. Det är så jävla dåligt för mig. Du vinner ju snart. Ja, 7000 hade vi. Ja. Sist var det i alla fall ganska lika. Ja, det var väldigt lika. Men fan då! Nej! Åh, jag fick två... Åh, jag fick jättemycket när jag matade dig med grejer. Jaså? Vad fan har jag mer att mata med då? Har vi någon piller eller någonting? Då har man lärt sig något nytt. Ja. Vart är du, bebisjävel? Bebisjävel har dragit åt helvete. Vart är du, bebisjävel? Är du där inne och håller på, bebisjävel? Jag ser dig. Bebisen är borta. Nej, du är där inne. Jag ser dig ju. Ah, fan, nu dog jag i hjärtstopp igen. Smutt. Kom hit, jag ska mata dig med... Ah! Helst inte. Pappa kommer här då. Nej, nu jag... Åh, oh, jag trodde jag varit i väggen. Du... jag åt upp dig! Ja, du tog upp mig när jag dog. Okej. Okay. Så jag hamnade utanför världen där en liten stund. Jag bara dricker massa jävla vatten här. Kan vi ta den här? Oj. Fan, jag måste ha något att äta. I need something. Nej, du måste inte ha någonting. Du ligger jättelångt i förväg. Ja, men... Men nu har jag inte fått poäng på en stund. Det här, detergent cap. 5 poäng. Nice. Mjölk och den. Vatten. Ah, råtta. Namn. Kan jag... Nej. Ice cube tray. Den åt jag tydligen. Åh, nu hittar jag något nytt här som jag inte har sett förut. Vad det? Är olja här. Ja, bra att jag behövde fråga dig vad det var för något. Ja, innan du förklarar. Ja, men jag tror det är olja i alla fall. Åh, jävlar! Sprängdes det någonstans? Jag hörde det. Japp! Där ligger en bebis! In i ventilationen. Den åt jag. Åt upp mig. Ja, du smakar jätteäckligt. Ja, det tror fan det. Vart är du nu då? Här är du i garaget. Åh, gaffel. Nej. Gaffel, då är du i köket. Man kan ju lätt tro det. Hallå? Så man dricker en flaska vatten och sen äter man upp flaskan när man är färdig. Jajamän. Vad får helvete din bebisjävel? Nej! Hur mycket poäng fick du för det där? Nej! 400. Nu ligger jag och sover här med min lilla mustasch. Firar du med ett paket mjölk? Jajamän. Aj! Aj, fan! Det ljus och dog. Vad däckade där. Ja, jag kan rita. Kan du? Vad fan? Vad ritar du med? Rita. Det ser ut som en sån här 3D-penna. Ska vi ta och... Wohi! Jag fattar en gaffel uttaget. Jag har ritat. Väldigt, väldigt vackert här. Jag har fan aldrig sett någon krita, tror jag. Nej, inte heller. Fan, det ligger en bebis här som man kan äta upp. Vad gott. Ja, jag dog lite grann där. Ja. Kan man säga. Tydligt där, Bosse Lasse. Här, en kork. Den kan vi äta. Ja, mata dig med vatten kan jag göra. Nej, inte in där, äckliga bebis. Woho! Äter allt. Nu är det snart slut på tid ju. En minut! Ah!
kokolja. Va? Vad fan? Det var inte meningen att komma upp här. Jag slog in i den. Vad gjorde fan, du? Fan jag dör. Ramla. Men fan, vad bebisjävel. Här får man ju poäng för. Ham. Ham. Jävlar. Så jävla gött. Olja. Fan, jag får ju poäng hela tiden här. Får man inte poäng när man ramlar i det här också? Jo, jag tror det. Kom igen! 7000! Kom igen! Nej! Snodde du det? Ta det här! Squirt! Gå inte! Soda! Inte ät! Dricka vatten! Stäng! Nej, stäng! Nej! Tiden gick ut! Men jag vinnde! Ja, som fan, jag dör ju bara hela tiden. Ja, och man verkar inte få några poäng när man dog som farsan. Nej, inte ett skit. Nej, så det var taskigt. Det var... Ja, det var det. Tabskigt var det. Men det är nog det mest rättvisa game-modet i alla fall, tror jag. Ja, visst. Det andra är ju jättesvårt för pappan. Det vanliga, klassik. Så är det ju. Men det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Vi hörs imorgon. Hej då, hej då! Hej då!